Hej och välkomna till Veckomagasinet. Denna vecka ska det handla om en av västvärldens mest hatade branscher, finansbranschen. För exakt 5 år sedan gick investmentbanken Lehman Brothers i konkurs. En kollaps som blev början på den finansiella tsunami vars efterskalv världen fortfarande 5 år senare känner av. Om detta har det sagts och skrivits mycket. Här i Veckomagasinet fokuserar vi idag på ett perspektiv som lite glöms bort. Den stora majoriteten beslutsfattare var män. Vad hade hänt om Lehman Brothers hade varit Lehman Sisters istället? Vid min sida har jag finansmarknadsminister Peter Norman. Man, finansmarknadsminister och med ett förflutet inom finansbranschen. Men först ska jag fråga dig, var var du den 15 september för 5 år sedan? Jag var på mitt arbete på 7:e AP-fonden på Vasagatan här i Stockholm. Och jag kände som alla andra att marken skälvde nästan. Nu var det så att även innan just den här datumet så var det oro på finansiella marknader. Så att man var rätt luttrad och så kom det här som en extra sten på det hela. Kändes det som att det var historiskt? Ja, det tror jag man kan säga. För min egen del var det också att några veckor senare blev jag ordförande för Carnegie, när staten tog över Carnegie. Ett tvivelaktigt nöje kan man väl säga. Så för mig är just Carnegie-upplevelsen kanske lite större ändå för än just Lehman Brothers-affären. Så du gick inte runt och trodde att världen skulle gå under? Nej, men det fanns ju sådana tankar naturligtvis. Det var en väldigt obehaglig upplevelse. Just det här att när banker slutar att lita på varandra, då fallerar hela det finansiella systemet. Och det var på den vägen vi var på väg. Det var ju Christine Lagarde som är ordförande för IMF som sa att om Lehman Brothers hade varit Lehman Sisters så hade vi inte varit i den här situationen. Vad tror du om det? Ja, på det kan man säga att rungande kanske. Kanske. Man kan väl säga så här att det finns massa andra skäl tycker jag varför kvinnor bör ha mycket mer befattningar och styrelseposter än vad man har, framför allt i finansbranschen. Men om det hade stoppat just den här kraschen, det tror jag är svårt att säga. Varför inte det? Jag tror att tittar man, forskningen är intressant och visar att kvinnor i allmänhet har ju en lägre riskbenägenhet än vad män har. Men tittar man just på kvinnor som har kommit upp på direktörsposter och över styrelseledamöter och så vidare, då verkar de här skillnaderna mer eller mindre utblåsta. Så att det verkar vara en miljöeffekt hos kvinnor som kommer upp på höga positioner. Så det verkar finnas någonting i finansbranschen som gör folk riskbenägna, giriga, traditionellt manliga? Ja, giriga, det är ett begrepp som är lite svårt för själv. Men jag tycker att det är någonting i finansbranschen som gör att det blir kortsiktiga beslut, att man inte tar risk på det allvar som det är menat att ta och så vidare. Det tycker jag. Och vad är detta? Ja, det är säkert massa olika saker. Ett skäl är ju att av en, låt oss kalla det för en kultur, så har det blivit en mycket hög del av rörlig ersättning i finansbranschen. Det vill säga att folk blir belönade på mycket kortsiktiga prestationer, 1 år eller 2 år och så vidare. Och det här föder, tror jag, ett kortsiktigt beteende som är skadligt på lång sikt. Så det har mer att göra med bonuserna än med manligheten? Man kan väl säga att i och med att det verkar som att kvinnor ändrar beteende när de kommer in i den manliga världen, så är det säkert manliga. Det är en manlig bastion där manliga värderingar har fått råda. Och det tråkiga med det är att det verkar spilla över på de kvinnor som kommer in där. Istället för tvärtom, att kvinnorna påverkar männen i sina prioriteringar. De kanske är för få. De är absolut för få. En som har funderat kring det här är Karin Holmqvist, professor på Handelshögskolan, som jag träffade här om veckan för att prata om just den mansdominerade finansbranschen. Jag tycker att den präglas av det vi uppfattar som maskulina värden. Och det, naturligtvis spelar det roll. Vilka är det då? Ja, det jag tycker spelar störst roll, det är ju den vikt vi lägger vid det. Alltså att det är ju en sekundär bransch egentligen. Vad menar du med sekundär bransch? Man har väl skit för att man säger. Men det är ju inte särskilt. Det är ju en det är ju som städbranschen. Ja, det är som städbranschen. Karin Holmqvist menar, verkar det som att finansbranschens just dess dominans har att göra med dess manlighet. Håller du med om det? Jag håller med om det i hög utsträckning. Men visst är klart. Du håller med om att finansbranschen är som städbranschen? Nej, men att det är manliga värderingar och beteenden. Men vi ska också tala rätt saker, tycker jag. Om vi tar en bank. Huvuddelen av en banks personal, till exempel i Sverige, det är ju kontorspersonal.
Och då, de har ju inte alls den här typen av verksamhet, de har inte alls den här typen av beteende, tror jag. Jag tror också mycket mer jämnt fördelat mellan kvinnor och män på kontoren. Mm. Det är små enklaver i en bankkonglomerat som ägnar sig åt såna här affärer som Lehman Brothers gjorde, som leder till de effekter som vi också hade sett. Så jag vill inte dra banken över en kam, så att säga. Men just på de här riskpositionerna så var det i väldigt hög grad män. Och det är väl det som lyfts fram. Exempelvis Michael Lewis, som är en av de mest berömda och respekterade finanskrisskildringarna, han sa på London School of Economics att det, den enskilda åtgärd som han tycker skulle göra skillnad för att det här inte skulle ske igen är att just 50% kvinnor på alla risktagande positioner i banker. Håller du med om det? Ja, jag tror inte att det räcker med det. Jag tror att alltså på bankledningar, i bankstyrelser och andra, där ska vi både ha en jämn fördelning mellan män och kvinnor, men vi ska också ha en jämn fördelning, tycker jag, mellan andra typer av kompetenser. Jag tror att i bankstyrelser och bankledningar, liksom andra företag, så är det ofta så att det blir en likformighet. Vi ska ha olika kompetenser, vi ska ha olika åldrar på folk i en styrelse, vi ska ha olika bakgrund. Det får inte vara så att vd, ett börs-vd-jobb ska vara ett obligatorium för att komma in i en styrelse. Tvärtom, skulle alla vara börs-vd i en styrelse, så tror jag att det skulle vara en dålig styrelse. Alltså bejaka olika kompetenser, förstås. Men hur kan det komma sig? Du säger det här, forskningen säger det här, men det verkar inte hända. Varför ser branschen ut som den gör? Ja, nu tittar på det jag nu kan påverka, så de statliga bolagen som jag ansvarar för. Här har vi 50% kvinnor i styrelserna. Mm. Vi har 41% kvinnliga ordförande i våra styrelser. Börsbolagen är under 5. Så det går att göra saker. Och min erfarenhet, om man bara vidgar synfältet lite grann, så är det väldigt lätt att hitta kvinnor som är väldigt duktiga och väldigt kompetenta. Hur gick det med detta när du jobbade på Carnegie? Ja, då hade vi faktiskt en jämställd styrelse. Vi hade också kvinnor i koncernledningen. Nu var jag bara i 6 månader. Mm. Men vi hade kvinnor i styrelsen, vi hade kvinnor i koncernledningen. Alldeles utmärkt. Du tog upp perspektivet om kvinnor och risk. Och om detta talade jag även med Karin Holmqvist. Alltså, det finns ju väldigt mycket olika typer av forskning kring det där. Och man talar ju ofta om att män är mer riskvilliga. Men det beror också på vilken typ av risk man tittar på. Man tittar ju då på till exempel villigheten att satsa pengar, villigheten att spela. Mm. Men sen finns det ju andra risker. Alltså, man kan ta en ekonomisk risk som kvinnor faktiskt tar hela tiden, och det är ju att jobba halvtid. Men det drabbar ju en själv, inte hela världsekonomin. Nej, kanske. Och det drabbar kanske inte familjen heller. Nej, va? Nej. Men världsekonomin kan det ju drabba, därför att om man ser ut som produktionsfaktorer, så är det så att om kvinnor då deltar på heltid, så kan det ju vara BNP-mässigt mer produktivt att jag är ute och jobbar än att jag jobbar halvtid och går och byter gardiner hemma eller sköter barn eller vad det nu kan vara. Så effektivitetsvinster för samhället kan ju vara större om kvinnor jobbar heltid. Olika typer av riskbeteende. Det pratas en del inom forskningen de senaste 5 åren kring testosteronnivåer inom finansbranschen. Och man har gjort en del ganska kontroversiell forskning där man mäter testosteronnivåer och riskbenägenhet. Och riskbenägenheten går upp desto mer testosteron. Vad tänker du kring sån forskning? Är det någonting vi bör fundera kring, eller är det trams? Nej, vi ska fundera på allting. Vi har ju avarter i finanssektorn. Mm. Och avarterna just i den här sektorn får sådana brutala konsekvenser för resten av ekonomin. Det är därför det är så viktigt att finansbranschen fungerar väl. Och det är just därför vi har sådant regelverk kring finanssektorn också. Så att det här måste man ta på största allvar. Och en sak är ju till exempel att försöka få ner rörliga ersättningar. Det används ofta som argument att man då gör ett bättre jobb. I min värld är det så, har man en anställning och har en normal relation mellan sin chef och sig själv, då gör man ett bra jobb. I och med att man har sin anställning, man har ett handslag, att här gör jag så gott jag kan och min chef ska se till att jag ska ha så goda förutsättningar som möjligt. Jag köper inte argumentet att man jobbar extra mycket om man får bonus när året är slut. Finns det inte också någonting ganska märkligt i det här, att finansbranschen säger att vi behöver de bästa studenterna, vi behöver de bästa till vår bransch. Därför måste vi ge de här rörliga ersättningarna. Men det som Karin Holmqvist pratade om tidigare är att finansbranschen kanske inte är så viktig. Vi kanske inte behöver de allra bästa studenterna inom just finansbranschen. Det kanske rent av är ett slöseri.
Ja, jag tycker det ligger mycket i det. Man kan säga så här, att finansbranschen ska vara som olja i en motor. Se till att motorn fungerar så väl som möjligt. Och motorn är då den reala ekonomin. Men ibland får man känslan av att vi har så mycket olja så den dränker motorn snarare. Då kommer det inte gå bra. I Sverige har vi en väldigt stor finanssektor. Det är jätteroligt när ekonomin går bra och finanssektorn mår bra. Men när det går riktigt dåligt, då är det fullständigt förfärligt. Då utsätter man ju folkhushållet för enorma risker. Så vi lägger för stor vikt vid den? Ja, det är möjligt att den är för stor. Jag skulle säga att skulle den vara lite mindre i Sverige än vad den är idag, skulle jag känna mig lite tryggare. Gör du någonting för att göra den mindre? Vi gör väldigt mycket för att göra den mindre. Vi har till exempel sagt att svenska skattebetalare ska inte ha högre risk på sin finanssektor än andra skattebetalare har. Och det har man i Sverige med att den är så stor. Då säger vi så här att svenska banker ska ha mer kapital i hos sig själva än vad europeiska banker ska ha genomsnitt. Så att vi straffar i någon mening svenska banker för att de är så stora. Men just kvinnor som räddning för den svenska banksektorn verkar inte vara ditt recept. Och det är inte riktigt heller Karin Holmqvist. Vi ska se vad hon sa om den saken. Om du hade börjat med att det var kvinnor som startade, då kanske det hade sett annorlunda ut. Men jag är inte 100. Det är lite grann så här, kvinnor ska rädda världen. Det här tänket du säger med Lehman's syster, det är lite grann kvinnors uppgift är att rädda världen när det har gått åt helvete. Och då är man städgumma igen då. Alltså när det går dåligt, då ska man ta in kvinnor. Va? Och då blir ju kvinnors roll på något sätt definierad av mäns misslyckande. För man kan ju fundera, varför var det ingen som sa Lehman's sisters när det var på toppen? Det var ingen som sa det då. Utan det är ju hela tiden det här att kvinnor ska stå bakom. Och sådär. Men rädda upp det här nu, tanterna. Kanske kommer i miljörörelsen också. Kvinnor ska rädda världen. Såg det som problematiskt. Det är ofta den typen av tongångar. Den här finanskrisen har diskuterats väldigt mycket i moraliska termer, girighet och civilisationens undergång och så vidare. Är det rätt? Bör man prata om de här frågorna i moraliska termer? Ja, det tycker jag absolut. Alla branscher ska bedömas, tycker jag, på moraliska grunder, finansbranschen också. Jag tycker att det är bra om kvinnor kommer in, men jag håller nog med om det städgummeargumentet tror inte jag på. Däremot är det bra för bolagen rent allmänt att det är mycket mer kvinnor i dem. Av just det skälet att man tänker lite olika. Och att det är orimligt att man negligerar 50% av kompetens och bara tittar på de 50% som är män. Så för bolagets egen skull så är det bra, och för Sveriges skull eller världens skull. Problemet här är att män har ju skaffat sig maktpositioner i en bastion. Och de gör nog, kanske inte medvetet, men naturligtvis vill man behålla de här maktpositionerna. Och därför tar det lång tid. Det går ju lite myrsteg framåt. Men vad jag menar är att om man gör ett allvarligt försök... Det går väl bakåt på en hel del områden. Det gör det säkert också. Bolagsstyrelserna till exempel. Ja, men titta på våra bolagsstyrelser i staten. Vi har på ganska kort tid lyckats få upp andelen kvinnor till 50%. Och jag vill verkligen hävda att det har inte varit besvärligt. Det har inte varit svårt att hitta dem. Men girigheten vill inte du koppla ihop med manligheten. Men, och du var också inte beredd att prata om det här riktigt i termer av girighet. Varför inte då? Jag tycker girighet är ett laddat ord. Däremot är det så att finanssektorn har mycket stort inslag och har haft och har fortfarande mycket stort inslag rörliga ersättningar. Och det innebär att när det blir väldigt, väldigt goda år, då får ett antal personer väldigt höga löner. Och jag förstår att det är väldigt svårt att motivera dem och det är väldigt svårt att få legitimitet för dem. Varför tycker du att girighet är ett så laddat ord? Det kanske är sant. Ja, det kanske är sant. Men det föder så mycket spekulation i just det ordet, tycker jag. Så att jag tycker till exempel att hög lönsamhet i banksektorn eller höga ersättningar är ett problem om man inte kan förklara varför man får den här ersättningen. Om du inte kan förklara hemma för din familj varför du får 1 miljon extra i bonus, då är det omöjligt att förklara för någon annan heller. Vem skulle kunna förklara det för sin familj? Ja. Alltså, finns det inte vissa siffror som blir för stora oavsett? Absolut är det så. Särskilt i sammanhang med att du säger att finansbranschen kanske är som olja och inte så viktig egentligen. Ja, och kan man inte förklara och legitimera varför man erhåller eller ger en ersättning, då tycker jag man ska vara fundersam på om man ska överhuvudtaget erhålla den eller ge den. Det har ju varit mycket hat mot finansbranschen, kanske framförallt internationellt. Det finns ett visst förtroendeproblem även i Sverige. Är det konstruktivt att prata om det här som på det här sättet, hat mot bankerna, ockupera Wall Street och så vidare? Ligger det någonting i det där eller är det en återvändsgränd?
Det är konstruktivt att prata om fenomenet, för det finns ju utan tvekan. Och här skulle jag efterlysa att finansbranschen själv tog en mer aktiv del i den diskussionen. Finanssektorn måste bli mycket bättre på att förklara vad man gör, förklara vad man tillför i en ekonomi. Jag tror det är väldigt få som förstår det, och här finns det ingen annan än branschen själv som kan försöka reda klarhet i det här. Var du lika kritisk mot rörliga ersättningar innan krisen, eller var det någonting som förändrades i dig? Det är ju ganska många av oss som har kanske förändrat sin syn på många av de här frågorna i och med krisen. Gick du igenom en sån resa? Ja, det gjorde jag, men det gjorde jag nog innan krisen. Det vill jag nog säga, det gjorde jag kanske en 10 år innan eller sånt där. Hur kom det sig? Ja, jag var ju själv i finanssektorn och erhöll rörlig lön då också. Sen började jag på nya arbetsplatser och så, och sen blir man lite klokare och funderar. Jag tror att det är så här, för många människor så såg man ett bonusprogram som ett sätt att abdikera från chefskapet. Det vill säga, man gav en person en lapp ungefär, om du arbetar så här så får du en sån bra lön. Och så såg man till att arbetet skulle utföras så att chefen blev glad och så. Och så tänkte man, om man nu ger den här lappen till personen, då behöver inte jag hålla på med chefskap längre. Det är uppenbart för mig att det fungerar inte på det viset. Chefskap är jobbigt. Chefskapet är jobbigt och besvärligt. Och det är ganska tilltalande, tror jag, för sådana som inte vill vara chefer att göra en sån abdikation. Men det går inte. Chefskap handlar om att ha en daglig kontakt med anställda och se till att jobba tillsammans, hitta nya verktyg, jobba ihop och sånt där. Den abdikationen som skedde, tyckte jag, på 90-talet eller 00-talet, den tiden är förbi. Man förstår nu att det går inte att ersätta ett normalt chefskap med en formel. Så det är ett ledarskapsproblem du pratar om egentligen? I stort utsträckning tror jag att det är det. Och vad ska man göra åt det? Vad kan du göra åt det som minister? Ja, vad vi kan göra just i den här frågan, både Sverige och inom EU, det är att se till att den rörliga ersättningen begränsas kraftigt. Här tycker vi väldigt olika. England med sin stora banksektor i London, som du vet, där tycker man att det är helt okej med rörlig ersättning. Det är svårt att få med dem på sån här resa, men vi har lyckats hyfsat att komma ganska långt, tycker jag ändå. Men det där är någonting som lyfts fram, just hur stark finanslobbyn är. I länder som Storbritannien kanske, där, eller framförallt som ett otroligt beroende av det sitter ibland, att politikerna är i princip bakbundna av den här finansbranschen, och att det nästan, man pratar om det nästan i termer av korruption, laglig korruption, att intressena, den här idén att vad som är bra för finansbranschen är vad som är bra för Storbritannien, och hur det låser hela det politiska systemet. Är det någonting som du upplever? Håller du med om det? Det är kanske mindre problem med det i Sverige? Jag tycker att det är ett mycket mindre problem i Sverige. Jag tror mycket väl att det är så i London, för att det där är finanssektorn så enormt stor. Så att det kan mycket väl vara så. Och vad ska man göra åt det? Ja, man ska nog göra den mindre, även i London. Jag tror att alla samhällen och länder mår bra av att ha en diversifierat näringsliv. Att inte vara beroende av ett företag eller en bransch och så. Det här har vi sett i Sverige på många ställen. Bruksorter som har haft ett stort företag till exempel. När de läggs ner så är det ofta så att det blir mycket bättre för orten. De får nya företag som växer och ingen som får den dominerande ställningen. Så kanske med en mindre finansbransch så skulle vi kanske inte ens ha en finansmarknadsminister i Sverige, eller? Det är väl inte omöjligt. Så kan det mycket väl bli. Du vill med andra ord avskaffa dig själv? Jag tror att under överskådlig tid så kommer finansmarknaden att vara så viktig så att det berättigar åt sin minister. Tack så mycket, Peter Norman, och tack för att ni har tittat.